Alltså, du sysslar ju med kroppens poesi, och det gillar jag. Det jag inte gillar är att det finns ett kanske här. Kommer han följa planen? Han kommer följa planen. Ditt frågetecken kommer jag rätta ut i ett utropstecken. Jag litar på dig. Mina pengar litar på dig. Dramaten litar på dig. Marie-Louise litar på dig. Förstår du? Jag gillar alla er och era pengar, och ni kan lita på mig. Att du blev upprörd när du såg att det var jag som var i ringen med dig senast. Men... Hej. Jag gjorde det för din skull. Ryssarna de hade tagit in var inte att leka med. Jag tog den platsen mot dig för att rädda dig. Du hade inte varit redo att kliva upp mot någon av de ryssarna. Det här gjorde jag för att du ska vara kvar. Lojalitet. Det är viktigt att du är lojal mot mig. Jag gör saker för att skydda dig. Du måste vara lojal mot mig. Och lojalitet, det handlar extremt mycket om var pengarna kommer ifrån. Och hur mycket pengar som kommer varje gång man är lojal. Alltså, förstår ni han och pratar med honom? Ja, korta kommandot. Korta kommandot, okej. Trymmis. No hard feelings för sist. Alltså det... Du måste förstå det här. Vi har väldigt, väldigt mycket pengar på Dramaten. De kan du få ta del av. Det finns kungliga stipendier du kan söka. Vi är den rikaste institutionen i hela Sverige. Pengar. Vi har babes på Dramaten. Julia Duvenius. Alexander Rappaport. Marie Göransson. Fixa det här! Det är lugnt, jag tror jag. Följ planen nu. Kan jag räkna med att du är med och följer planen? Kan jag räkna med det?